Jeg er født og oppvokst her på øya. Folk bodde og samlet ute på kjerkestedet en gang. Og hovedkjerka lå jo her. Og det var jo liksom slik at folk fra alle andre plasser kom til kirken her ute. Loppøy har jo vært et gammelt, gammelt bosetningssted. Da tyskene kom til øya var ikke akkurat gamle karen. Men jeg hørte jo tyskene hadde spurt om hva for en liten by det her var. Etter evakueringen kom jo folk tilbake. For de fleste var jo glad i stedet. Da vi kom til øya, hadde første fått i stand et lite skur. Og vi fikk da innsmett der. Og vi bodde vel en 12-14 mennesker den første tiden. I den tiden var det ikke snakk om noen fraflytting. Etter krigen ble jo hovedkirka flyttet til Øksjø. Men vi fikk jo allikevel gjenrest ny kirke på stedet. Så mange andre ungdommer så begynte også ei fiskebåten. Og drev kystfiske med både skøyte og kjarsk. Men mest ble det noen småbåtfisker utenfor øya. For motoren kom inn i bildet var jo Loppa et typisk fiskevær her i Finnmark. Et av de første fiskelagene i Finnmark ble jo startet her på øya. I gammel tid hadde vi jo pomorhandel her, og russene kom her om sommeren og drev byttehandel og kjøpte fisk. Det er jo en gang slik at det fiske som foregår i Ytterloppa driver stort sett rundt øya her. Vi har jo alltid visst at vi har bodd på Torskeryggen, men stedet har jo aldri hatt noe hamn. Så fisket har gått tilbake her. Vi er jo avhengige av å sette opp båtene når vi kommer på land. For min del blir det nå liksom bare laksefisk om sommeren, og ellers litt småfisk.
liten den. Du ska få gå, det är inte avsättning för det. Den stora. Den är fin och saltig, ja. Ja, massivt. Och så en kämpeflott stein. Skifen ligger här i fjällan. Det har vi alltid väst. Sälv om vi var amatörer så har vi trodd på skifen hela tiden. Det blev startat anderslag i 1949 för att få igång skifedrift. I 1965 tog vi upp ett driftskreditlån för att få igång prövedrift. Samtidigt fick vi ett tillskudd på 5000 kronor av Loppa kommun för att få i stand en kajstumpad drivtammer. På den måten fick vi lurt en läkter med skifer av land och ut på marskedet. Och då fick vi ju konstaterat det vi alltid har trodd, att det är skifer nog här på öja och har bra kvalitet. Men det har ju tagit all för lång tid. Och folk blir skuffa allt för många gånger i den tiden som är gått. Till sina tider när det var på det mörkaste så har också flyttet tankar och strejfet min hjärna. Det nötte inte bara att bo på ett sted. Man måste ju ha ett arbete också. Men om vi nu är kommit igång så vill jag för min del i alla fall satsa på skiffen och på stedet. Jag har alltid haft lust att se vad fjället innehåller. Det kan också vara en omställning för en fiskare att gå över i skifferyrket. Men jag kan inte säga att skifferarbetet är något tungare än fiskaryrket. Det kan ju röjna på ett tak, men det får man tåla. Du får ta en liter upp. Normalt.
kommer stenen åt dig. Fin sort. Men vi må väl ta det andra. Ja, det säger det. Vi tar det två. Jag har pustet på ho. Ja. Det må vi. Du är inte så säker på att det är en öfste du har som är sprungen. De är mycket sprungen bägge två. Ja. Det är riktigt det. Då må jag väl upp och ge den mer. Ja. Dagfänga har du. Tack. Ja. Skifrysket är också frittyrske. För vi är liksom inte avhängiga av något klockarbete. Det beror på dig själv om du vill arbeta. Dess mer man får ut av fjället, jo bättre blir förtjänelsen. På den måten ligner det ju fiskaryrske. Stort sett så har vi det gott här på öja. Och jag kan inte tro att det är någon som blir något nu ellers i Finnmarken. För sedan om intäkten kan se liten ut, så har ju de flesta i varje fall här på stället både kött och fisk och potet i egen hushållning. Och det är ju ingen som bor sig ihjäl på grund av husläge. Vi har bara nog till eget bruk. Och på den faste plockedagen så går liksom hela bygden till fjälls. På ett gott år plockas det nog en 50-100 kilo i vart jäm. Och då kan vi gå klart klaga. Skapt alla ting, vi tackar dig för det du har givit oss ett sunt legeme, och nådig har bevarat våra tungor, öron och andra lemmar från skade och fara. Vi bedar dig, giv oss din nåde,
så vi brukar våra örar och våra tungor rätt. Med våra örar flittig hörer ditt ord och taggar det till hjärta. Och med våra tungor priser och upphöjar din nåde. För att våra ord icke skall bliva till anstöt för noen. Men vär dig till ära och vår näste till uppbyggelse. Vid din älskade son Jesus Kristus vår Herre. Som med dig lever och regerar i den heliga ons enhet. En sann Gud från evighet och till evighet. Signe dig och bevara dig. Herren lade sitt ansikt lysa över dig och vare dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och give dig fred. Amen. Vi har ju påvisst näringsgrundlagar på loppa. Och fagfolk har ju uttalat att det är skifer nog för en stor arbetsstock i flera hundra år. När man ser på skiferfälten här så kan man ju inte flytta. Vi sitter ju på värdierna. Det är ju bara att ta dem rätt ut av fjället.
Det bästa för steg hade ju varit det om det vore byggt ut en mindre hamn från början av. För det har ju många ting varit löst allerede i födseln. Den största vanskligheten har ju varit skivningen. För det nötte ju att producera då man inte kan få skifferna land. Men nu lyssnade. Det påbynt en pilarkaj som är liksom baserat på skivning i sommarhalvåret. Innersinne har ju inte någon lyst att flytta från stedet. De så kallade tättstegen, de vill nog locka för att få folk. Men de flesta vill nog bita ifrån sig och framdeles pröva att bo på småplatsen. Folk vill kanske få sig mer truet i tättstegen än på småplatserna om en tid. En gång vill de nå ett mätningspunkt på de centrala städerna när det gäller arbetsplatser. För många arbetsplatser är baserat på ett sårbart råstoff. Den så kallade välstand vi har här i landet är inte bara uppbyggd av de så kallade tätstegen. Men också av den spredda bosättning vi har haft. Och jag tror att det vart folk börjar få ögonen upp för det. Vi må decentralisera och pröva behålla småplatsen. Och vi står ju kanske föran en ända vanskligare tid. Hvis vi nu går in i EEC. Fördelen har vi fått höra mycket om. Men bakdelen har vi fått lite förståelse. Men det får vi nog erfara när det en gång sker. Jag är inte rädd för EEC. Men jag vill ju inte som borgare av landet vara med på att sälja det. Vi är ju en nation som har grejt oss bra genom tiden. Utkant, det må ju betyda städer som ligger långt, långt utom all farväg. Slike städer som Loppaøy, som ligger rätt i skipsleja, kan inte jag karakterisera som något utkant. Vad det stygga ordet utkant är sprunget ut av vet inte jag. Ordet betyder ju en negligering av Norges land. De så kallade utkant som vi snackar om ligger trots allt inför Norges gränser. Och det må vara en styggedom att kalla Noa och Mor Norge utkant. Under Apollofärden då fick vi se jorda ett annat perspektiv. Och jag för min del, jag kunde inte se en enaste utkant på vår beskedne klode. Vi må inte börja älta ett oss något här. Vi må ta vare på de landtomman vi har. För vi har bruk för var tomme jord.